allihopa, det är Jocke. Och i den här videon så tänkte jag visa mitt nya schema. Som sagt, och här är det. Nu ska vi titta lite närmare på det. På måndag, som ni ser där, så kommer jag lägga ut en video 17.00. Alltså klockan 5. Så för att jag slutar skolan ungefär 9:30. Alltså, ja. Sen vill jag gärna ha lite tid på mig och känna att jag är hemma. Och kanske göra lite läxor och sånt. Och sedan så kommer jag börja lägga ut den då. Och när jag skulle ha satt den på 16.00 så skulle det också varit ifall jag inte riktigt hann att... Vad heter det? Ifall jag inte riktigt... Alltså det beror på hur lång videon är och så. Hur lång tid det tar att ladda upp den så att jag verkligen kan få den exakt i tid. Ja. Nästa är på onsdagar. Nu gick jag för långt. Där. Onsdagar och det är 18.00. För det är så... För det är klockan 6. Så är det ganska... Det är ganska sent alltså. Men det är bara för att jag ska kunna känna att jag är hemma från skolan. Då, på onsdagar har jag slöjd också. Och då känns det bara skönt att vara hemma lite grann. Så därför. Den sista är på lördagar. Och det är också 17.00. Det är också för att jag har dans. Från klockan 12 till... Nej. 12 till 1 ungefär. Och sedan så har vår kompis Daniel dans. Och vi samåker då. Så att det blir, vi andra får vänta lite grann bara. Och han börjar 2 ungefär och slutar 2:30. Så han har lite längre tid. Och medan det så kommer vi hem ungefär 3:30. Så 3:30 och 17, alltså klockan 5. Så det är väldigt bra. Men på lördag kommer det nog komma upp en lite tidigare video. För då är det är höstlov nu. Och då har jag inga riktiga... Nej, ska jag bara. Jag har ingen dans. Helt enkelt. Så yes. Men det här är mitt nya schema. Så håll utkik på min kanal. Just nu är det helt stopp i mitt huvud. Och yes. Helt kaputt slut. Jag kommer inte på en enda videoidé, så ni får jättegärna skriva där nere videoförslag och såklart gilla videon och prenumerera. Så hörs vi i en annan video. Hejdå!